Jag snabbvloggar här nu för jag har bara 44% av det batteri. Jaha, nu börjar jag igen. Leder jag, vaknade tidigt, men sen somnade jag om och vaknade typ 11:30. 11:30 då vaknade jag. Måste upp. Frukost och sådär. Okej, det här är jag. Så var jag iväg. Filma med min vanliga kamera först. Se det för att jag gjort golvet direkt. Jag drar mina batteri. Så var jag hem. Ut och cykla. Jag kallade det. Hem till Vickis. Något som händer. Så har vi ju då varandra. In på Lidl. Träffade. Och kramade bästa på Lidl. Och det var tjej. Så snäll och så här fin tjej. Så lite snäll, lite snäll. Trevlig tjej. Bys, bys, bys. Ja. Härlig person, person. Så många, så ska alla borde alla vara. Så ska alla borde alla personer vara som hon är. Så jag måste sen ställa så många gånger. Fick handla, fick handla och sen var det. Och sen var det. Jag måste. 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 Fast han har med bundspann och skruvar här också bort, har åkt bort. Jag vet inte vad han har gått på vägen. Skruvar upp sig själv när han har cyklat. Och sen har han fast han har med bundspann. Och han har gått av sen. Gått av sen. Gått av sen. Och bra. Sen böjde ut den här. Jag skulle ta i. Jag kan ju. Handla. Åh, vad är det? Busbusier. Och. Så är det viktigt igen. Man ser hennes fattig bättre. Och gosar dem. Nästan så som den är. Det var gosigt. Gosigt bättre. Klämmer igen. Så här så. Nu är jag på väg hem. Jag har dammsugat. Jag ska tvätta. Jag ska fixa lakan på sängen. Jag ska raka mig. Skäggigt kort. Så ska jag klippa igen. Spelar igen. Jag har gjort två nya race. Så blir det 3:30 natt. I morse då. Fixar jag klart racet. Sjätte racet. Alltså fixar klart. Till sent. Det var kul. Femte racet gick fortare. Här är en mörk. Pantburk? Nej, jag har ingen pant på den. Tar upp den här då. Men den ligger här skräpa. Och, trulla. Trampa av då. Trampa. Nu är det 50 och 60 races. Det blir sida race. Jag kommer att köra. Lite av mig. Nu har femma här. Jag stänger av. Jag har batteri som slut. Batteri som slut också. Jag måste stänga av här nu. Så hej då. Stäng av.